Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilen har lämnat fältet. Tidiga lopp för nummer 1, Odessa Cheri. 2, Julia Stingsson öppnar bra och tar ledningen utifrån 6, Alfas Hot Soup. Galopp också för nummer 5, Skytten Liesel. 6, Alfas Hot Soup till ledningen för nummer 2, Julia Stingsson. Sedan har vi nummer 4, Sunna Love. Därefter 3, Kantabs Alfa, 9, Olivia Cheri. Men nu den första. Diskvalificerad nummer 5, Skytten Liesel, Mark Elias. 6, Alfa Hot Soup i ledningen, öppnar första 500 meter efter en 12,6. Och 2, Julia Stingsson i rygg, först häst i andra spår, nummer 4, Sunna Love. Sedan följer 8 Estelle Trish som utvändigt tar 3, Kantabs Alfa. Där bakom 9, Olivia Cheri. Sedan också nummer 7, Bara Min. 850 meter återstår med nummer 6, Alfas Hot Soup i ledningen. 4, Sunna Love finns på utsidan. Där bakom nummer 2, Julia Stingsson, och 3, Kantabs Alfa. Sedan har vi 8, Estelle Trish, och 9, Olivia Cheri. Avslutar jag sedan nummer 7, Bara Min. Kilometertiden blev en 13,8. Och det är nummer 6, Alfa Hot Soup, halva längden före 4. Sunna Love, när hästarna är på väg in i sista kurvan. Där bakom finns 2, Julia Stingsson, 3, Kantabs Alfa. Nummer 6, Alfa Hot Soup, får press av nummer 4, Sunna Love. 3, Kantabs Alfa galopperar. Tredje häst är 2, Julia Stingsson, fjärde är 9, Olivia Cheri. Men in på upploppet så är det sida vid sida 6, Alfas Hot Soup, och nummer 4, Sunna Love. Invändigt 6, Alfas Hot Soup, på utsidan med litet övertag, nummer 4, Sunna Love. 100 meter kvar så har nummer 4, Sunna Love, avgjort. Nummer 4, Sunna Love. Här kommer Henriette Larsen som precis har vunnit kvällens sista race, ett lopp i Vången Cup med Sunna Love, tränad av Peter Untersteiner, som plockar ytterligare en seger till stallet ikväll. Grattis! Tack så mycket! Du ska ju köra varenda gång ju, det är ju du som vinner med henne. Ja, jag är 100% med henne, så det känns ju bra. Jag förstår det, och loppet ikväll då? Ja, vi fick ju döden, så det var inte så mycket att göra. Hon ville framåt. Men hon kände stark hela vägen och det blev ganska enkelt till slut. Ja, in i sista kurvan där så såg det ju oslagbar ut. Ja, jag satt ju bara och väntade egentligen, så riktiga tussarna, då bara stack hon ifrån. Classic Kimble förresten gjorde ett väldigt bra lopp också, även om den inte vann. Ja, hon känns faktiskt på gång igen. Hon har inte riktigt haft toppformen, men vi närmar oss. Stort grattis! Tack! Henriette Larsen vinner det här loppet i Vången Cup. Hon gör det med Sunna Love, tränad av Peter Untersteiner.